Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Samma stil igen. Ja. Och i den här videon så blir det en mukbang. En liten taco mukbang. I en... Jag ska se om det här är den nya eller den gamla. Jag ska titta guys. Ja, jag kommer. Här kommer snart jag tillbaks. Ja, då är jag tillbaks och det var den nya habanero salsasåsen. I den här videon så blir det, i lördagskvällarna så blir det en mukbang. Plus en informationsvideo, då börjar vi äta. Och imorgon så är det ju söndag. Och då är det sista dagen på höståret. Och då kommer det imorgon videos från Blädinge. Det får ni inte missa. Det ska faktiskt bli kul. Lite mer information säger ju plus en mukbang. Det var gott. Har ni ätit taco chips kan ni kommentera. Åh, gott. Ja. Alltså man bara doppar i här då. Det är faktiskt gott. Det får man ta en sida man inte tuggar på för då annars blir det bakterier i det här. Ja. Kör vi ner det till. Guys. Jag kan kommentera om ni har ätit taco och det. Ja. Det här är det. Ja. Jag tar en till. Det är rätt starkt nu. Men, ja. Jag borde ta någonting jag kan dricka. Ja, men imorgon blir det en video från Blädinge och vloggar och det. Missa inte det guys. Kommer imorgon. Ja. Ja. Och jag har gått med chips. Ja. Ja men då guys. Vad är nu motljuset? Ja, det får bli så. Ja. Men. Då säger jag bara gilla. Kommentera. Prenumerera. Sätt på ringklockan och dela. Så missar ni aldrig nästa video. Tack för mig. Hej då. Gilla, kommentera på min resa på ringklockan och dela. Så missar ni aldrig nästa video. Hej då. Det var bra. Hej då.